Alltså det finns, har ni sett någonsin sett så många fortresses eller? Man blir ju nervös. Det är en bastion. Sluta sov när jag stream. Åh, oh, titta som Cheese sa. Actually. Så jag önskar jag kunde... Tror ni att det kommer hända någon gång? Att jag har en stream som infaller perfekt för alla som tittar. Alla är vakna. Alla är lediga. Alla ska inte göra någonting annat än att kolla på streamen. Kommer någonsin att ske liksom? Kan det ske? Teoretiskt sett. Fuck! Or is it impossible? That's the question. Aje. Hello. Wait, what the fuck? Jag tror det fanns en utgång här. Am I confused? Am I confusing myself? Aj. Oh, wait. Inte bra. Why was there lava there? It was not supposed to be lava there. Hello. Oh no. Ooh. Too close. Välkommen tillbaka. Om du inte streamar tidigare än din sömn, vad fan? Sorry Reese, I'm trying my best. Vänta, var den här jag kollade i? Jag lovar att det var den här jag kollade i. Ja, det var den där jag kollade i! Var är jag? Nu gör jag alltså speedrunning... Speedrunning stupidity number one. Gå in i en bastion som du inte vet vilken bastion den är och varför. Yes. Okej, det här är stables. Pretty sure it is stables. Pretty sure I'm not that stable. Alright, kists. Where are you? Kists. Kisters. Any kisters? Shit. Oh shit. Men så undviker du lavan som ett svin. Vad är det för stil? Sådär gör du. Aj! Ser ut som att jag har tid eller? Oh. Jag gör så här. Hej då. Aha. Fuck. Silk touch plickaxe. Don't mind if I do. Här. In här. It was a bad. Nothing we can do about it. Vi ska upp här. Här ska det finnas någonting. Den. Vänta, jag ska kunna. Wait, what? What am I doing? Wrong. Är det upp här jag ska? Nej. Vad fan är jag förvirrad? Pappa. Och så ska man kunna hoppa upp här. Right? Jag ska väl kunna komma upp här. Ha? Huh? Is it this? Hello. This is not it. I don't think there is what I'm looking for. Kanske upp här. Om jag har tur. But I think not. I think there's nothing in here. Why? All right. Screw it. Jag måste bara hitta ut därifrån. Hello? Nej. Okej. Okay. So not this one. Oh, där är en kista. Imagine om den är här i nu. Shit. I imagined too little. Or too much. När jag letar efter Golden the Bad Apple. Reese. Pigstep har jag redan hittat två stycken idag. I samma bastion till och med tror jag det var. Pigstep I have already found. Så jag har tre stycken totalt nu. Fy fan. I am a millionaire in pigstep money.
Men Golden Bad Apple är ju bäst i... Jag kollade ju statisticals, Reese. Statistically more found in... eller inte more found, men statistically better spawn rate in Bastions. I looked it up on the Minecraft wiki, so it has to be true. They told me. Now I don't know where I am. What the fuck is this Bastion? Aha! Hello? Okej. Okay. Housing. Easy. Vi bara gör så här. Klonk. Breaking. Spring hitåt. 1, 2, 3. Speedy Gonzales over there. Upp här. Ching bang. Ring bing. Gör så här. Så ni inte kan ta mig. Ha, pickstep nummer 3 för dagen då. Don't mind if I do. Okej. Okay. Då gör jag det här på bästa sätt. Går upp här. Probably not. But probably will do anyway, because I'm stupid. Kan jag göra så här kanske? Jag lyssnar utan ljud för annars somnar jag lull. Va? Jag lyssnar utan ljud för annars somnar jag. Så du somnar av min röst. I'm sorry. I'm sorry for being a sleeping pill. Är det klockan 1 i Sverige? Ja, klockan... Nej, 10:10 klockan. All right, lycka till Nazumi. Men alltså, vänta nu här. Så ni menar alltså att, det, att jag skulle ha större chans att hitta ett God Apple i Desert Bedemple? Eller? Ni får säga om det är så. Jag lyssnar. Skulle ni kunna tänka er att fuck off, eller? Jag bara puttar dig här. Kom igen. 1 och 2. Så. Och du här. 1 och 2. Hallå? Så där ja. Och du med kan fuck off. 1 och 2. Ancient debris får jag i alla fall. Och netherite scrap. Det är alltid någonting. Men what the hecky. What the hecky. Vad är jag på för för koordinater. Tänkte se. Ska jag gå och leta efter Desert Bedemples istället? Ska vi bygga klart typ en portal? Ta oss ut i Overworld. Det kan vi fan göra. Fanns det inte lite... Oh. Lite Bobsidian här någonstans. Vart fan var jag? Jag tänker bara säga as worst loot per chest in general. Aha, okej, jag fattar. Reese man. 4 bobsidian. Har jag samlat mer bobsidian tidigare eller kunde jag gjort om jag hade varit smart? 4 bobsidian. Jag behöver 2 bobsidian till. Kolla här, 3 stycken fucking music discs. What is this? Okej. Okay. Om jag bara hittar en 2. Vad fan? Ja, nej, det var inte. Om jag bara hittar 2 stycken till Bobsidian. I can get out of here without having to go back in the Nether. In the Nether. Ja, det är där uppe då. Oh yes. Åh, jag trodde det var just a regular golden apple. Shit in my ass. God damn it. Vart har jag min sonda? In this one, I think. Thank you. Men aha. Är det så där? Treasure chest är bara Bastion. Ja, kanske. Who knows. I med dig. Ta en liten sleeping time. Sleepy time junction. Thank you. Ja, men sluta dogmill. Man behöver ju för fan inte rub it in alltså. God damn it.
I'm trying. Hello? Why are you stupid? Så man skada. Ge mig den tillbaka. Vad kan jag göra nu? Jo, jag behöver fireworks. Två stacks blir nog bra. Och så rör vi oss liksom hemåt härifrån. Mot... Och jävlar, 26 000 block bort. Här ska vi nog kunna hitta något. Vi ska alltså positiv, negativ, positiv, va? Negativ, negativ, positiv. Häråt! Hitåt ska vi! Vi ser om vi kan hitta några... Deserts on the way. Vänta, vad är X, Y, Z? Så vi ska... Mer mot... Negativ, okej, häråt. Där är bra. Jag tycker ni är taskiga som bara säger att ni hittar massa saker och sen så vet jag inte om det är sant. Så det är Desert Temple vi letar efter då. Vi ska resa hem. Och på den vägen ska vi kolla varenda Ruined Portal och Desert Temple vi hittar. I hopp om att hitta ett, helst två Golden Apple. En stack hade varit nice. Så hojta till om ni ser någonting. Men gör det snabbt. Hojta i helst till innan ni ser någonting. För att det är lite delay mellan det ni säger. Det ni ser i streamen och det jag ser att ni skriver. Så det är bra om ni är lite förberedda liksom. Men jag, alltså det här är ju där jag känner min värld som. Oändligt med freaking snö. That's what I know. Snow everywhere I go. Oj, wait. Klarar min wing hela vägen? Det är frågan. Jag har en extra, så. Annars var robot. Jackson made and the sash. I'm sorry. För du kan inte hitta Golden Apple i... Treasure... Alltså men, som du hittar med en treasure map, va? Am I wrong? I'm asking for a friend. No, you cannot. Okay. Good to know. All right. Första försöket. Here we go. First try. Golden Enchanted, Golden God Apple. 1, 2, 3. Oof. Det blänkte lite. Jag blev nervös. I got no voice. Oh, är det desert? Och eller är det bara en strand? För det har också varit den här världen i ett nötskal. Man tror man inte är desert, men det är strand. Det var så att en strand. Jag har inte sett många stora öknar. Vi måste väldigt mycket mer hitåt. Vi ska typ rakt hitåt. Om 543 sekunder har jag mat. Hur många minuter är det? 543 genom 60. Det är inte så många minuter. Vad ska du äta för något? Oh, en jungle! Oh my god, it's a jungle biome! 60 gånger 10. 600. Oh, smart! Minus 60. Oh my god, 9 minuter alltså! Oh! Typ. Big brain. Han har gått med hårrullar. Did you order food? Det måste dock vara bra hårrullar. Det måste vara crisp. Krispiga. Och smaka gott för att det ska vara gott. Åh, genom hålet. Ah! Det kunde ha funkat. Där har vi en... Ruin portal. Jag åt... Vet ni vad jag åt till lunch då? Eller? Jag åt fan... Jag åt så jävla tidig lunch för jag var så jävla hungrig. Jag åt...
en burrito och en wrap med andra saker i som jag inte kommer ihåg just nu. Jag måste nog relogga här tror jag för att det laggar väldigt mycket. Jag hade ICA Small Bottles. Press F3. F3 what? ICA Small. Då är det faktiskt aldrig att... What top right say? Vad menar du? Vilket? Oh, what the fuck? Har jag inte allokerat memories on this bitch? I gotta do that. Fan, hur mycket skulle jag ha nu igen? Var det 8 man skulle ha, eller? Så varför är inte det standard? I always forget every instance I make it. 4. Edit instance. Var? Version. Settings här. Maximum dedicated alloration. I don't remember. 4096. Is it like that now? It is! Nice. 4 if no shaders, 6 if shaders. Why? Är det så? Det är ingenting så här. Om du har 128 gig RAM så kan du ha ändå 30 eller dedicated RAM. Eller något sånt. Tack så mycket David. Du är också bra. Okej, nu då. I did it! I'm smart! I'm smart. You are also dumb. Och så kan inte Minecraft utilisera mer än så? Kan de inte fylla upp mer än så? Ah! Why would you do this to me? Why would you bring me a golden apple and not an enchanted golden apple? My heart went boom, boom, boom. On that thing. Lava bucket kan vi byta ut till... Water bucket. Ooh, äckligt swamp water. En lärare kom precis fram till mig och frågade varför jag inte tittade på Martin Rockström istället. What? Var det typ Martin Rockströms mamma eller någonting? Eller pappa? Aha, I get it, cheese. Säger jag när jag inte förstår. Oj, vad klickar jag på nu? Alltså, ser ni vad mycket snö det är i min värld? Hur mycket... Okej. Okay. Hur mycket öken har vi sett hittills, hörrni? Någon ska säga det till mig, eller? How much desert have we seen? Jag kan ju bara byta ut, det är sant. Jag kan byta ut texturen för snö mot texturen av sand. Så har vi jättemycket öken nu plötsligt. Vill inte avinstallera snön. Någonstans här borde vi kunna hitta. Right? I am gaming! Hello, Alexandra. How are you doing? Welcome to the stream. I am hoping you are having a nice day today. Jag hade haft en bättre dag. Om det faktiskt fanns öken eller något. Jag tror inte jag sett ett enda desert temple på den här världen. Jag tror, och det är inte ens ett skämt. Det är bara facts. All right, sov så gott, Yoshi. Den mitt på dagen tupplurs där. Hallå Danke. Hallå Agilito. Oh my god, cute. Alexandra, vad är det för katt? Är den söt eller?
shaking my head and my head. As a mage, my hands. Okej, någon mer som vill få tag på mig? Jag måste bara svara på en sak, sorry chatten. Så. Nu ska vi se, vad skriver jag lite där? Bonkatt från en bongård här, nice! Kul! Jag har också en Iris är ju en bondkatt också. Eller en blandning mellan en bondkatt och en engelsk kort hår. Sen, vad säger man då? Huskatt då, tror man kallar det. Oh! Yes! Yes! Fy fan vad bra! Yada! Gaming! I'm gaming! I am easy gaming! Gaming. Mm. Enchanted golden apple. Ooh, ooh, shka, ha, ba. Ooh, ooh, shka, ha. Okay, nice. Then we put in this. All right. Bra steg på vägen, hörrni. Jävligt bra steg på vägen. Now just one more to go. Fy fan vad gött. Ja, du har redan två katter, Alexandra. Ja, då kanske det blir lite rivalitet där, men ja. Anna tycker att vi borde skaffa en till katt. Och jag kan hålla med om det. För att ibland så får Iris vara lite ensam hemma och då kanske hon har det tråkigt. Hon kanske skulle ha det roligare om hon hade en annan katt som hon kunde leka med på dagarna. Så det är mest för hennes skull som vi tänker det. Men jag vet inte, det är också så här en riktig chansning. Tänk om katten som du tar, alltså Iris, visst hon kan vara jobbig ibland, men hon är ändå en snäll katt. Man kan liksom plocka upp henne och såhär bara bestämma liksom vad man ska, vart hon får vara och hon inte får vara och sådär. Så hon sköter sig ganska bra så. Hon kan vara lite jobbig på natten vissa nätter. Men ändå en överlag väldigt skötsam och bra katt. Men det kanske kan bli så att man råkar ta hem en katt som inte är så skötsam. Och då är du fast med den katten sen. I don't know. Men okej. Okay. Så är det Ruined Portal som är våran go-to, alltså. För i sådana fall vill jag kolla här. Ifall det fanns någon kista här, det kanske inte gjorde. No chest, Ruined Portal makes me sad. What the fuck? Okay. Men ett golden, enchanted golden apple. Jag behöver, visst behöver jag bara två. Jag måste räkna ut det här nu, okej? Okay? Vad är det jag behöver det för? Jag behöver det för att ha det bara som ett enchanted golden apple. Och jag behöver det för att få the banner. Vilket innebär två. Right? Ja, det är jävligt tur att jag inte gör alla enchant eller alla advancements on top of this. För då hade jag behövt tre. För då hade jag behövt äta ett också. Holy shit. Det här tycker jag är nice med den nya genereringen. När jag ser en sjö så här och så winner den ner det här, va. Det är lite hård här, ja. Coolt som fan, alltså. Tanken är att hon ska bo med mig nu när jag flyttar lägenhet i höst, men jag får bo hemma hos mamma under sommaren. Ja, det är ju det är trevligt tycker jag. När katten kan få gå ut och leka hur den vill, liksom. Nästa säsong får vara båda. Nästa säsong... Alltså, jag vet inte vad jag ska göra efter att jag har gjort den här säsongen av Minecraft.
antingen så kör jag en klassisk så här hardcore värld. Men där får ju inget slut. Då jag gillar när man kan se slutet på saker. Eller ja, alltså, den kan ju få ett slut, men då blir det ett abrupt slut. Inget som jag kan liksom se i förväg. Här kan jag ju alltid jobba mig mot att den här säsongen ska ta slut när jag samlat alla items och alla blocks. Så därför jag skulle också tycka det var intressant att göra en sån här I spent 100 days in Minecraft and this is what I accomplished. Så. Jag tror, alltså det skulle vara intressant att se hur långt jag skulle kunna komma på 100 dagar i Minecraft. Oh, look at this. There's a tree down here. Wow, this was some very epic generated cave system of sorts. Right, stann till lite här. Hello, Ruben. Du kan vara en noob. Jag hittade faktiskt... Du kan vara noob för... Jag såg inte att du hittade en enchanted golden apple de senaste 5 minuterna. Så att... Åh, jävla vilket berg! What the fuck? Looking very big. Big and small. Big small. Ja, en till ruin portal. Kan vi få den? Bara på GGMC. GGMC who? Skoja. Okej. Okay. Vårt andra enchanted golden apple. 3, 2, 1. Åh! Ja, jag trodde faktiskt först. Alltså, my heart drops whenever I see that. Kör Minecraft one block. Vad är Minecraft one block? Ah, är det när man har bara ett block, eller? Makes sense. Jag ska fan... Alltså, det är ju många som gör så här. Minecraft 100 day challenge. Minecraft one block challenge. Jag ska göra Minecraft one day challenge. Och Minecraft two block challenge. Det blir bra. Okej, lycka till Ruben. Hoppas det blir fint och så när du är städat och så. Nu ska jag... Ganska, vänta. Vi ser negativ Z, positiv X. Ja, vi ska ganska rakt snett hitåt. Minecraft VR 24 timmar. Bara. Och enda sättet man får röra sig framåt på är att åka båt. My Minecraft 24 hour in VR challenge turned into Minecraft puking for 23 hours challenge. Hello, Minguao. What are you doing today? Are you having some fun? Hello, King Oskis. Hade du en bra dag i skolan? Hittade du på något kul? Hade du biologi? Hade du kemi? Hade du matematik? Fysik? Jag kan allt. Fråga mig vad som helst. Jag kan svaret. You okay today? Good to hear you okay today. An okay day is better than a bad day. Minecraft hardcore, men man får bara vara i grottor. Ganska tråkigt att kolla på, va? Så det är mörkt och du ser inte så mycket i grottor. Alltså Hansson. 2 hektar. Du har lektioner. Du vet inte vilka lektioner det var, eller? Hello Noel, how you doing? Har du förut blivit giftad sub här? Kul. Kul. Välkommen tillbaka. Och jävlar, kolla berget! Big cliffy side here. Very cool. Och vårt andra enchanted golden apple för dagen hittar vi. What the fuck? Inte här i. Kunde ha varit här i dock. Men det var det inte. Jag får flyga. Hallå? Nej, okej. Can I fly, please? I'm trying to do a flying motion. Thanking you. Åh, vilken cool by, eller? Vart vill ni bo? Här nere, eller där uppe? Fy fan.
Så jävla coolt. Generated. Generated. Fan vad jobbigt bara. Ja, fan vi har inget vi har inga ägg hemma. Ja, vi kanske kan gå och fråga grannen. Jaha, de hade ingen heller. Men fråga andra grannen då. Okej. Har de hissar i bergen eller vad fan händer? Very cool. Oh, sorry. Du kommer hitta cirka guldäpple med span på cirka 90 portaler innan du hittar. Ja, men man blir ändå liksom... Det känns ju som att man är nära då. Då tog jag precis koordinaterna på det här utan att ha koordinaterna. Very cool. Very cool vi lager, if you ask me. Hello, Arkar. How are you doing today? Farlands? Ja, det ser fan ut lite som Farlands. Har ni någon gång dragit till Farlands i Minecraft? Jag vet att jag funderade på... När jag först fick reda på att det finns Farlands i Minecraft så tänkte jag så här... Fan, jag ska gå dit i Minecraft. Och sen så tror jag att jag googlade på det så här. Bara, hur lång tid skulle det ta att gå till Farlands i Minecraft? Skulle det ta typ flera år. Och jag bara, nej, jag kanske inte ska gå dit. Men det är, jag tror det är någon som har en sån serie på YouTube. Som bara liksom går mot Farlands hela tiden. I en rak riktning mot Farlands. Gör det som en let's play liksom. Men jag kommer inte ihåg vad den heter. Det är flera som redan gått dit. Men alltså gått dit. Då snackar vi inte flyga Elytra. Utan gå dit. Ha! Okej, okay. Men Reese, har du sett här nu hur jävla lite öken det är i min värld? Har vi la djungel? Ja, här har du. Har inte han klarat det nu? Jag vet inte, eller alltså det, jag kommer inte ihåg. Jag vet inte hur fan det funkar. Hello, polkagris, how are you doing? Belly Farlands är, jag vet inte hur långt ut det är. Men om du går ett visst antal block i Minecraft, liksom om du tar det till kanten av Minecraft, så börjar genereringen bli konstig. Och då ser det ut liksom som stora höga klippformationer som blockar liksom slutet på Minecraft. 30 miljoner block. Jag kommer aldrig sluta bli förvånad. It does not exist anymore. It is now a world border. Men okej, okay, vilken version slutar de ha Farlands i? This is the one. Fan, vilken episkt placerad ruin portal. Mitt i detta. Så mycket fina saker du ser i Minecraft. Damn it. Och släpp. Typ beta. Är det så länge sedan? Okej. Okay. Så. Om det var i beta, då fanns inte Elytra så va? Oh my god! Tack så mycket Elias för 5 månader! Hearts in the chat. Primers! Oh my god, we have primers! Elias and primer! Very poggers. Tack så mycket Elias, hearts in the chat. Du har väl gått med i Discord-servern och kopplat din Twitch till Discord va? Så du kan se videos i förväg och så. Men okej, okay. Tänk så här. Om Farlands fanns i Minecraft beta, bla bla bla, då fanns det inte Elytra, så då var man tvungen att gå dit. Och säg då att du inte får gå via Nether, utan du måste gå overworld. Hur lång tid skulle det då gå att ta att gå från 0 till 30 biljoner ungefär? Kan du få lite vatten från min dunk? No, it's my water. Det är mitt vatten, du får inget av mitt vatten. Det är mitt vatten, det är mitt vatten. Du får ingenting av mitt vatten, för det är mitt. Jag har massa vatten här i min dunk som jag kan dricka utav. Vatten är bra. Jag måste mer hitåt.
Yes, I will, Zero. En stund. Bra uträknat, gamers. Det där, jag är stolt över vårt community som liksom alltid tar det till yttersta och räknar ut såna här saker. Ja, om det är några nya som har hoppat in i streamen nu, om ni undrar vad fan jag håller på med, så letar jag efter Enchanted Golden Apple. Vi har hittat ett idag och det vore kul om vi hittade ett till. För då skulle vi kunna stryka det från listan av att hitta alla blocks och alla items i Minecraft. Vi behöver ett Enchanted Golden Apple som ska vara ett Enchanted Golden Apple. Duh. Men så behöver vi också ett... Hej, oh my god, mina lytroll på går sönder. Och vi behöver en som banner. Tack så mycket till Yoshi för 69 bits. Är jag cool? Nej, jag menar, det är klart jag är cool. Men varför får det dig att inte kunna sova? Har jag en till elytra? Jag har två till elytra. Då byter vi bara ut wing så att den inte går sönder, va? Medan vi flyger. Bing, bong, bong. Inte ett enda desert temple har vi fått raida. Och inte heller sett så jävla mycket ruined portals. Och här tror jag faktiskt att jag känner igen byn. I think I know where we are. Jag har kollat den där ruined portal. Ganska säker på det. Okej. Okay. Ja, det. I recognize this. Na, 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 na. Så jag är snart hemma nu. Kanske kan flyga lite mer så här. Se om jag kan hitta något som jag inte sett. Jävlar vad träd det var här. Så det är alltså ingen desto på typ 20k-block. Nej, det är min värld. That's my world. Welcome to Minecraft. We have no desert. Hello, Timmy. I ban you too. Kan jag banna Timmy om jag vill? I think so. How are you going? Jag har hittat ett Enchanted Golden Apple, devil. Där hittade jag till. Skoja. Och jag la ifrån den där, var inte bra. Vad är det här för låt? Somewhere over the rainbow. Den där ruined portal bara skriker Enchanted Golden Apple. Kolla på mig. Look. 3, 2, 360 no-scope, nip-slip. Here we go. Kunde ha varit. Jag borde bara göra så här. Så, hejdå med allt sånt. Nu vet jag att jag har tagit den. Jag borde göra det på alla. Varför har jag inte gjort det för? Ja, så är vi hitåt. För snart så är vi hemma. Ja, alla får bete sig nu när Timmy är i chatten. Här så svingas bonkhammaren hårt och snabbare än någonsin. Tror att det här är min spån. Typ här någonstans. Nej, det är det inte riktigt, va? Nej, här borta är min spån. Jag glömde att äta I'm sorry, Timmy. Jag visste inte att det var mitt ansvar att berätta för dig när du skulle bre på mackor och hälla på aromatkryddor. Ah! Här är min spån. Wait, where? Here? There? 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 No. Här någonstans. Typ här spawnade jag. My first time I spawned. Här.
För att det ska finnas en iglo här någonstans, va? I don't know where it is. Och här borta är min place. My place. Welcome to my place. Genom här. Zoom. In here. Ja. Ja, här var det fullt. Snark. Snark, snark, snark. Lägger jag här i. Så. Quartz in there. Rotten flesh in there. Magma block in there. Stone brick in there. Basalt in there. Doing that there. Den här behöver jag faktiskt inte ha. Jag gör så där. Hade jag Potion of Fire sista sign? Oh my god. Mr. Sign. Ha, okej. Okay. That was that. Men vi måste ju ta ut alla episka saker som vi fick också. Så. Ha. Då lägger vi alltså i här nu, hörni. The Enchanted Golden Apple. På sin plats. Ba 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 ba. Very nice. One Enchanted Golden Apple. In his place. Nu ska vi säga här om vi hade nog mig. Ja. Kolla, tre stycken pigstep hittade vi. What the fuck? De får ligga här. Ancient debris. Vart ska vi ha det? Ska vi ha i våran gear thingamajam, right? I think. Så där är vi. Fan vad mycket grejer då. Bort med den, i med den. Det här är anledningen till varför vi behöver den här autosorteringsmarginen för länge sedan. Så vi slapp hålla på så här. Bing. Bang. Hej då låten. Nu snackar vi. Har vi lagt banner patterns någonstans? Nej, jag lägger det där. Alltså, vi har så jäkla mycket såna här saker. Kolla, mycket skit. Jag spelar ju Stanley Parable Ultra Deluxe. Ja, alltså, jag har sett mycket om Stanley Parable nu, men har inte jag kört det? Spelade inte jag Stanley Parable? I don't get it. Did I not play that? Hallå, Decimblink. Jag håller på att... jag mår bra. Jag håller på att spela Minecraft just nu. Ultra Deluxe is DLC. What? I didn't know that. What the fuck? Should I play that? Is it good? Vad fan var det jag tänkte? Aj, det var någon som fes i mitt rum. Why haven't you told me about that? I didn't know. Jag ska dit, Abbe. You know it. Okej. Okay. Jag glöm. All right. Men vi skulle faktiskt kunna... Kanske, hur långt är spelet? The new one. Trimmy, nej, precis fixat skägget. True. Trimmy. Hello, Kalmar Almar. Let's see. What
Vad är det för datum idag? Det är den 24 idag, eller? Idag så är det den 24, det är den 24 idag. 2 hours. Vi spelar här då. New Stanley Parable. Har jag ens spelat det första Stanley Parable? I'm confused. Nej, jag har inte Stanley. Vill jag spela? Var det inte det jag spelade via din dator? Jeez. Eller vad var det? För att jag inte fick det att funka det. The Stanley Parable Ultra Deluxe. Då måste jag köpa oss mycket fucking fan 200 spänn. I wanna play it. Boing. Köp åt mig själv. I'm gonna buy it. Alright. Fan, nu är jag taggad. Jag trodde bara att det var liksom... För att det var typ så här 5 år sedan när någonting Stanley Parable kom ut. Så jag såg att det var massor som bara... Oh, now I can get the achievement. Haven't played Stanley Parable in 5 years. Eller hur? Så, ja, men... I mean... Right. Det är ett bra achievement. Det är faktiskt ett bra achievement. I will never get it. Ha, installing the game. Hello, Sweden girl. All right, jag installerar det. Men då kan jag gå och bara fixa...